Varmt välkomna! Ja, det är mycket att tänka på när man ska starta eget företag. I det här webbinariet ska vi fördjupa oss lite grann i hur man väljer företagsnamn och hur man kan skydda sitt varumärke. Vi ska också titta in lite grann på det här med immateriella tillgångar. Och till min hjälp så har jag Sofia från Bolagsverket och Malin från Patent- och registreringsverket. Varmt välkomna! Tack! Vi börjar med, tycker jag, att reda ut skillnaden mellan företagsnamn och varumärke. Vad säger du, Sofia? Ja, det är ju inte riktigt samma sak. Företagsnamn och varumärke, det är två olika begrepp som har olika syften och betydelser. Företagsnamnet, det är ju det officiella namnet för företaget. Och det är det som identifierar företaget mot myndigheter, kunder och andra intressenter. Och vad är då ett varumärke, Malin? Jo, men ett varumärke, det är ju alltså en symbol, ett namn, en logga, alltså en logotyp. De flesta känner ju igen IKEA som ett varumärke som syns utåt till kunderna på sina varuhus. Men det företaget heter egentligen Inter IKEA Group. Alltså ett helt annat namn än det de använde sig utåt för att marknadsföra sina produkter och tjänster till kunderna. Och ditt exempel visar ju då tydligt på att företagsnamn behöver inte vara samma sak som varumärke. Nej, precis. Och tar vi IKEA igen som exempel. De har ju sin kända bokhylla som heter då Billy. Det är ju varumärket för produkten bokhyllor. Men kan jag som företagare ha ett företagsnamn men flera varumärken? Absolut. Återigen, tittar vi på IKEA. De har ju väldigt många olika namn på sina olika produkter under samma företagsnamn. Så om vi summerar det här lite kort så är det ju så att mitt företagsnamn registrerar jag hos er på Bolagsverket och mitt varumärke hos er på PRV. Härligt. Då ska vi kika lite mer på företagsnamn på Bolagsverket och Malin, vi återkommer till dig om en liten stund. Om vi börjar hos Bolagsverket, Sofia, vad är det jag registrerar hos er? Ja, alla företagsformer förutom enskild näringsverksamhet måste registrera sig hos Bolagsverket och då måste du också välja ett namn till ditt företag. Du sa förutom enskild näringsverksamhet, hur menar du då? Ja, så enskild näringsverksamhet det får per automatik ditt för- och efternamn när du registrerar den. Om du inte själv väljer att registrera ett annat namn hos Bolagsverket. För vissa verksamheter som behöver tillstånd så är det dock ett krav att registrera sig hos Bolagsverket. Så generellt så börjar alltså min registrering av företaget hos er på Bolagsverket? Ja, precis. Alla företag förutom då enskilda näringsverksamheter måste börja sin registrering hos Bolagsverket innan man kan gå vidare och göra sin registrering för till exempel F-skatt och moms hos Skatteverket. För den enskilda näringsverksamheten då är det helt valfritt och gör man det då blir det två separata registreringar. Då. En till Bolagsverket och en till Skatteverket. När jag då registrerar, vad är det för skydd jag får för mitt företagsnamn? Ja, ditt företagsnamn det skyddas bara inom den verksamhet som du bedriver och registrerar. Och så är det oavsett företagsform. Har jag namnskyddet då i hela Sverige? Nej, det är lite olika och det beror på din företagsform. Enskild näringsverksamhet, handelsbolag och kommanditbolag, de har skyddet i det länet som du gör din registrering. Du kan lägga till ett skydd i ytterligare län men då blir det liksom en avgift per län som du lägger till. Aktiebolag och ekonomiska föreningar, de har däremot skyddet i hela landet. Du nämner olika företagsformer. Hur påverkar det hur namnet på företaget kan se ut och får se ut? Ja, en sak är att du får inte ha ett företagsnamn som tyder på en annan företagsform. En enskild näringsverksamhet till exempel, den får inte ha ett AB i. Den enskilda näringsverksamheten får inte heller antyda att det är flera innehavare. Till exempel David & Company Cement eller bröderna Andersson Bygg. För att den enskilda näringsverksamheten den är ju bara för en person. Vad mer kan vara bra att tänka på när jag ska välja företagsnamn? Ja, en av de viktigaste sakerna det är att företagsnamnet måste enligt lagen ha särskiljningsförmåga. Särskiljningsförmåga, det är nog ett nytt ord för många. Vad betyder det?
Särskiljningsförmåga, det betyder att namnet får inte bara vara beskrivande, alltså berätta vad verksamheten gör. Till exempel Cykelverkstad AB eller Bygger Bra AB. Eftersom det bara säger vad företaget gör så kan du inte få ensamrätt till det, utan andra måste också kunna få använda de orden i sina företagsnamn. Men vad kan jag då göra om jag vill ha det jag gör med i mitt företagsnamn? Du kan lägga till någonting, till exempel Åsas cykelverkstad eller cykelverkstaden i Åmål. För då får namnet särskiljningsförmåga och du kan få ensamrätt till det namnet. Och det är mycket att tänka på när det gäller namn, det hör vi. Är det något mer som jag ska tänka på, tycker du? Ja, en sak är att namn får inte vara vilseledande. Det får alltså inte tyda på en annan verksamhet än den som du faktiskt bedriver. Så du kan inte ha Åsas Bygg AB men ha en restaurang. Ja, det här är verkligen bra att känna till innan man ansöker om namn till företaget. Men jag undrar, vad kan då ett namn innehålla? Hur tänker Bolagsverket när ni kikar på företagsnamn som kommer in? Ja, när vi granskar namnen så brukar vi dela upp det i vad man kan kalla för kategorier då, som geografiska namn, för- och efternamn, teckenkombinationer och fantasiord. Och vi utvecklar det så att det blir riktigt tydligt för våra lyssnare. Jag tänkte om vi börjar med geografiska namn. Vad menar du med det? Ja, ett geografiskt namn, det är ett namn som innehåller en plats i Sverige eller utomlands. Till exempel Åsa Design Kalix. Namnet måste ha ett tillägg. Du får alltså inte bara heta en plats. Och sen så måste också verksamheten ha någon form av anknytning till den platsen som du vill ha med i namnet. För att det inte ska bli vilseledande för kunden. Okej, men vad gäller då med för- och efternamn i företagsnamnet? Ja, företaget får inte bara heta ett efternamn utan då måste du ha ett tillägg. Till exempel ditt förnamn så det blir för- och efternamn. Eller ett tillägg av ett verksamhetsbeskrivande ord eller något annat. Jag kan inte bara ha mitt efternamn och AB efter det som företagsnamn. Nej, det kan du inte, utan du måste ha någon form av tillägg. Kanske en geografisk plats, teckenkombination eller något annat. Som till exempel då Andersson 1B3 eller Andersson Bygg AB. Det här med teckenkombinationen har man sett lite grann på företagsnamn. Finns det regler för hur det måste vara uppbyggt och se ut eftersom det inte är ett riktigt ord? Ja, teckenkombinationer är ju vanligt att man har i sina företagsnamn. Men det finns lite regler att förhålla sig till. Kombinationen måste vara 2 tecken som blir utläsbara. Till exempel KI som blir KI. Eller annars så måste det vara 3 tecken och då bokstäver eller siffror. Har man inte det, då måste man ha ett tillägg även här av ett verksamhetsbeskrivande ord eller något geografiskt eller så. Om vi säger att jag har en kombination av bokstäver som går att läsa, ser ni det då som ett fantasinamn? Ja, ibland så kan en utläsbar teckenkombination ses som ett fantasiord. Och det är faktiskt de namnen som får störst skydd i våra register. Det och associationsfria ord. Associationsfria ord säger du, det var ett svårt ord. Vad menar du med det? Ja, associationsfria ord, det är ju då ord som inte har med verksamheten att göra men ändå inte blir vilseledande. Som till exempel kaktus för ett mediaföretag. Du sa att det är fantasi- och associationsfria namn som får störst skydd. Vad innebär det för mig och mitt företagsnamn? I och med att det är de 2 namntyperna som har störst skydd i våra register så är vi mer hård i bedömningen mot namn som har liknande verksamhet. Det är alltså svårare att registrera ett namn som är likt ditt om de har en liknande verksamhet. Liknande verksamhet säger du, och du nämnde skyddet tidigare. Kan du förtydliga det lite grann? Absolut. När du registrerar namnet så får du skyddet inom den verksamheten som du bedriver. Det är också därför det är viktigt att vara tydlig när du gör din verksamhetsbeskrivning i vad det är som företaget faktiskt gör. Skriver du bara driva försäljning och design så tycker inte vi att det är tydligt nog. Utan då måste du lägga till exempel inom vilken bransch så bedriva försäljning och design av kläder. För annars vet vi inte vilka namn eller kännetecken som kan vara ett hinder. Ja, tydlighet är bra, det förstår vi. Finns det exempel på verksamhetsområden där det är extra viktigt med den här tydligheten? Ja, använder du begrepp som handel eller import, export eller konsultverksamhet, då måste du precisera inom vilken bransch du menar. På verksamt.se så finns det lista med vilka verksamhetstyper som man behöver precisera och förklara lite tydligare.
Men om jag har 2 områden som jag vill bedriva verksamhet inom, hur fungerar det? Absolut. Det finns de som vill göra flera saker i sitt företag och det är helt okej. Du kan ha flera verksamhetsområden i samma företag och vet du om det från start att du ska ha flera olika verksamhetsområden, då kan du lägga in det i din verksamhetsbeskrivning från början. Det man måste tänka på är att namnet då måste vara ledigt inom alla de områdena som du ska registrera. Men vad händer då om jag får nej på mitt företagsnamn? Då skickar du in nya förslag. Det kostar ingenting och du kan redan från början skicka in en lista med de namnförslag som du kan tänka dig att heta. Sätter vi ett nej på ett namnförslag, då går vi direkt till nästa utifrån den prioritering som du har skickat in. Och det gör vi för att spara tid både för dig som ansöker om ett namn och för oss som handlägger. Många företagare kanske startar som enskild näringsverksamhet och sen vill gå över till aktiebolag. Kan jag ta med mig mitt företagsnamn från enskild näringsverksamhet över till ett aktiebolag? Det går inte att ge ett rakt nej eller ja på den frågan, utan som jag sa tidigare så har ju en enskild näringsverksamhet skyddet i sitt län medan aktiebolaget har skydd i hela Sverige. Och för att du då ska kunna registrera ditt aktiebolag så måste namnet vara ledigt i hela Sverige. Men det är oftast inga problem. Kan jag kontrollera någonstans om det är ledigt? Ja, med tjänsten Hjälp att välja företagsnamn på verksam.se så kan du söka på företagsnamn. Men det är ingen garanti för att Bolagsverket ska registrera just ditt namnförslag. För när du väl skickar in din anmälan till oss så kommer vi göra en mer grundlig granskning. Vad är det ni granskar då? Ja, det är ganska mycket som vi tar hänsyn till. Till att börja med så kollar vi på om namnet har särskiljningsförmåga. Och sen så stämmer vi av mot lite olika register, bland annat PRV, och se om det finns något registrerat kännetecken som kanske kan vara hinder. Om jag har olika verksamheter i mitt företag, kan jag ha flera namn i samma bolag om jag inte vill bedriva allt under samma tak? Ja, det kan du. Du kan ju välja att skydda en del av verksamheten under ett eget namn och då kallas det för särskilt företagsnamn. Du väljer alltså då en specifik del av verksamheten med ett eget namn men i samma organisationsnummer. Kostar det någonting att göra de här registreringarna? Ja, det gör det. Bolagsverket har en avgift för alla ärenden. Och det kostar lite olika beroende på om du ska göra en ny registrering eller om du ska ändra ett befintligt företagsnamn. Och på verksam.se där hittar du alla priser. En sista fråga om företagsnamn. Hur lång tid tar det att få sitt företagsnamn registrerat hos Bolagsverket? Ja, det beror lite på bland annat när under året som du skickar in din anmälan. Men ett tips är att man kollar på Bolagsverkets webbplats för där finns alltid de aktuella kötiderna. Tack så hemskt mycket. Vi träffar dig om en stund igen, Sofia. Tack. Malin, vi har precis lyssnat på Sofia och Bolagsverket. Ur ditt perspektiv på PRV, vad ser du som skillnad mellan företagsnamn och varumärke? Ja, första skillnaden, eftersom vi nyss har lyssnat på Sofia, det är ju att det finns inget krav på att man måste registrera ett varumärke. Men för att återgå igen då till vad som kan vara skillnaden, det är ju att när du går på en restaurang, då ser du ju oftast en unik logga på skylten på restaurangen. Men sen när du betalar så ser du att det är ett helt annat namn på kvittot. Och det är alltså företagsnamnet som är registrerat hos Bolagsverket. Men loggan är ju då ett varumärke just för restaurangens verksamhet. Sofia berättade ju att om man har ett aktiebolag så har man skydd i hela Sverige. Varför ska det då vara bra med ett varumärkesskydd utöver det? Det kan ju vara så att du fortfarande är i planerarfasen. Du har alltså inte startat något företag. Då går det att varumärkesskydda sitt namn hos oss. Men det kan ju vara också så att det är flera personer som vill använda ett unikt varumärke. Eller man har ett företag. Sofia nämnde ju också att enskild näringsverksamhet, handelsbolag och kommanditbolag får ju bara skydd i det länet där företaget är registrerat. Men med ett varumärke då får du skydd i hela Sverige. Kan vad som helst vara ett varumärke? Nej, inte vad som helst. Men det finns väldigt många olika varumärkestyper. De vanligaste är jordmärken, alltså ett varumärke som bara består av ett ord, till exempel IKEA. Men sen kan det ju vara en symbol, alltså där man har kombinerat ett namn
med en symbol. Till exempel Spotify har ju sin unika logga. Sen finns det också lite ovanliga varumärkestyper, men de flesta känner nog igen glassbilens ljudslinga som är registrerad som ett varumärke. Det finns många fler olika varumärkestyper, men det kan man hitta på PRVs webbplats. Men säg att jag har en butik, jag säljer egna varor. Kan jag då ta fram en logga som jag varumärkesskyddar och använda den på alla varor jag säljer i min butik? Tyvärr inte. Precis som Bolagsverket tidigare nämnde så måste vi få veta exakt för vilka produkter eller tjänster ditt varumärke ska användas för. Och det är just för de produkterna eller tjänsterna som du sedan får ditt skydd för. Då är det liknande regler som gäller med andra ord. Men kan jag lägga till fler produkter i samma varumärke om jag utvecklar eller får nya produkter? Ja, absolut. Du kan ha väldigt många olika produkter eller tjänster när du skickar in din ansökan. Det skulle kunna vara till exempel cyklar och kläder och bestick. Massa olika produkter som inte har någon anknytning till varandra. Sofia berättade att Bolagsverket har krav på att företagsnamnet inte bara får vara beskrivande. Är det samma krav när det gäller varumärken? Ja, det är det faktiskt. Om vi tar exemplet med cykelverkstad och du ska bedriva reparation av cyklar så blir det bara direkt beskrivande med vad du ska hålla på med. Och det kan man alltså inte få ensamrätt till. Alla måste kunna få marknadsföra sig för beskrivande ord. Men du skulle kunna lägga till ditt förnamn Åsa så att varumärket blir Åsas cykelverkstad. Och då blir varumärket unikt med förnamnet Åsa. Hur fungerar det då om man vill registrera ett efternamn som varumärke? Går det? Ja, här är ju lite skillnad då jämfört med Bolagsverket. Det går faktiskt att registrera bara ett förnamn eller bara ett efternamn. Ericsson är ju ett välkänt företag inom telekombranschen. Just det. Men hur granskar PRV varumärken innan de godkänt? Ja, vi granskar mot alla varumärken som är ansökta eller registrerade. Och vi kontrollerar också så att det inte finns något företagsnamn registrerat hos Bolagsverket som är alldeles för likt då. Men också att det inte får vara kopplat till liknande produkter eller tjänster då. Sofia nämnde ju att man kan skicka in fler förslag till sitt företagsnamn. Kan man göra motsvarande när det gäller varumärke, det vill säga ha fler förslag på varumärken i samma ansökan? Nej, det är inte tillåtet enligt varumärkeslagen. Det är ett namn eller en logga per ansökan. Är det så att du vill ha flera olika namn eller olika loggor, då är det en ansökan per varumärke och avgift för varje ansökan. Och likadant om du också får avslag på din ansökan och vill ansöka på nytt, då måste du göra en ny ansökan och betala en ny avgift. Ja, då gäller det ju verkligen att man hör av sig till er innan man kanske skickar in någonting. Kan man även söka på registrerade varumärken någonstans? Ja, absolut. Inne på vår webbplats har vi många olika databaser just för varumärken och de är helt kostnadsfria att använda. Du sa ju att varumärkesregistreringen gäller i hela Sverige. Har jag även varumärkesskyddet för alltid? Nej, det har du inte. Här skiljer vi oss lite ifrån Bolagsverket då. En varumärkesregistrering den gäller i 10 år. Sen efter 10 år så måste du förnya den för ytterligare 10-årsperioder. Så att den lever så att säga i 10-årsintervaller och kan alltså finnas hur länge som helst så länge du förnyar ditt varumärke. Det här med att skydda varumärken låter ju ganska stort. Vad kostar det? Det är faktiskt billigare än vad många tror och det är svårt att säga till dig så här på rak hand vad avgiften skulle bli. Men jag tror att du skulle landa någonstans under 4 000 kronor i alla fall. Och det är ju en värd investering eftersom du får ett bra skydd. Nu har vi pratat om att skydda sitt varumärke i Sverige. Men om jag vill göra affärer utomlands, hur kan jag skydda mitt varumärke då? Ja, det finns ju olika vägar att gå. Men till att börja med så finns ju ingen ansökan som täcker att du kan skydda det för alla länder i hela världen. Kan du ge något exempel? Du skulle till exempel kunna vända dig till en myndighet som ligger i Spanien som heter EU-IPO. Där kan du med en ansökan skydda ditt varumärke så det täcker hela EU. Och det som är väldigt bra med den ansökan det är att du kan också göra den på svenska.
Det låter superbra. Men du, om jag vill göra affärer med Norge som inte är med i EU, hur gör jag då? Där kan du till exempel då vända dig direkt till det norska patentverket. Eller så kan du använda det utav en organisation som heter WIPO, en myndighet som ligger i Schweiz. Där kan du skydda ditt varumärke i över 100 länder. Men jag tycker att innan du börjar fundera på internationellt skydd så läs mer om det på vår webbplats. Tack Malin. Ja, nu har vi förståelse för vad ett varumärke är och vad som gäller för varumärkesskydd. Någonting jag skulle vilja veta mer om är hur företagsnamn och varumärken kan bli en tillgång. Jag har hört talas om någonting som heter immateriella tillgångar. Kan inte ni förklara lite grann för mig vad det är? Ja, en immateriell tillgång, det är en tillgång som du inte kan ta på. Alltså det är ingenting fysiskt, men det har ett ekonomiskt värde. Vad kan en immateriell tillgång vara? Kan du ge något exempel? Ja, men det kan vara ett företagsnamn, ett varumärke, idéer, kunskap eller kanske en affärshemlighet. Det är alltså någonting som kan ha ett ekonomiskt värde för företaget. Menar du att då ett domännamn eller en webbadress kan ses som en immateriell tillgång? Ja, domännamn eller webbadresser är många gånger värdefulla tillgångar för företag. Och det är ju eftersom de representerar företagets och varumärkets digitala identitet. Ett domännamn som är lätt att känna igen och komma ihåg, det förstärker identiteten, vilket gör det enklare för kunder att hitta och komma ihåg företaget och företagets webbplats. Malin, Sofia nämnde ju tidigare det här med affärshemligheter. Kan du ge något exempel på vad det skulle kunna vara? Absolut. Det kan till exempel vara ett hemligt recept. Om vi tar ett företag inom dryckesindustrin så vet vi att det finns kända drycker som har hemliga recept. Och det är bara några få inom företaget som vet om det här hemliga receptet. Och det är ju en affärshemlighet. Just det, och det tänker man ju inte på. Har du fler exempel? Ja, faktiskt. Vi pratade om en affärshemlighet, men det kan ju också finnas en unik affärsmodell. Vi har ju ett exempel på ett företag som är inom taxibranschen och som har introducerat en unik affärsmodell. Det där låter ju spännande. Kan du utveckla det lite mer? Jag skulle gärna vilja veta lite mer om den här affärsmodellen. Ja, deras affärsmodell det är ju att istället för att äga och driva egna fordon så fungerar ju deras verksamhet som en mellanhand mellan förare och passagerare genom en mobilapp. De tillhandahåller alltså en plattform där privatpersoner kan använda sina egna bilar för att ge skjuts till andra privatpersoner mot betalning. Om vi summerar kort det här med immateriella tillgångar så har vi konstaterat att det är något icke-fysiskt, det går inte att ta på men det skapar och genererar ett värde för företaget. Har ni några fler viktiga medskick nu innan vi börjar avrunda det här webbinariet? Ja, men en sak som kan vara bra att skicka med det är att har du svårt att få ditt namnförslag att gå igenom så kontakta din handläggare för då kan du få förklarat för dig exakt vad det är som är fel eller vad som är hinder och du kan också få lite tips på vad du kan lägga till eller ta bort för att just ditt namnförslag ska kunna registreras. Malin, har du något medskick? Absolut. Tänk på att kontakta oss på PRV innan du gör din ansökan om varumärkesskydd. Och det är ju för att du inte kan ändra den i efterhand. Sen det här med immateriella tillgångar. Då har vi också via PRVs webbplats ett test som heter genomlysningen. Där du enkelt svarar på 12 frågor och får ett svar sen om just ditt företag har immateriella tillgångar. Härligt. Stort tack Sofia för att du var med oss. Tack. Stort tack Malin för att du var med oss. Tack. Då är det dags att avrunda det här webbinariet och vi har ju pratat om skillnaden mellan företagsnamn och varumärke. Vi har fått lite bättre koll på vad man ska tänka på när man väljer företagsnamn och registrering. Och vi vet nu också varför man ska skydda sitt varumärke. Och jag hoppas också att du liksom jag har fått en mycket större förståelse vad immateriella tillgångar är för någonting. Vill du veta mer om allt det här så går du in på webbplatsen verksam.se där det mesta finns att läsa. Och du kan naturligtvis också besöka prv.se eller bolagsverket.se.
Lycka till nu med ditt företagande och tack för att du lyssnade på oss idag. Verksam.se, till företag från myndigheter.